Ja. Här står vi och väntar på bussen. Det kan man också göra. Så. Har Dennis varit och bajsat i skogen? Gick det bra? Jag har inte bajsat. Och där var det framme. Ja, vi är just nu jätteoroliga för att det ska vara... För att det ska vara fullt överallt så att vi inte får sitta någonstans. Nu, det börjar bli nervöst. Men båtarna är fina. Se om vi får plats här kanske. Det här är alltså mörtsmörgås, eller vad heter den? Skarpsmörgås. Skarpö. Taskmört. Här är vi magen, men här, om man kollar längre ner. Heter den skarpö smörgås, eller vad heter den? Toast. Skarpö toast. Toast. Ja. Det är ju det. Ja. Här ser det ut så här. Ingenting alls. Det kanske kommer något. Så har vi lagt massa ogräs på. Ja. Ärtskott, är det den? Edvard Blom avskyr ärtskott. Filma min mat lite snabbt. Jag måste äta innan den kallnar. Ja, ägg, grejer, räkmacka. Det är gott. Ja, sa jag att vi ska åka 7 sorters Vaxholmsbåt idag? Ja. Eller hur? Ja, det kan. Han sa ja. Ja. Glöm nu inte att gilla klippet och prenumerera på kanalen. Ja, det var ju gött det här då. Nu ska vi till glasbanken, eller nej, nej, det ska vi inte. Nej, vi ska till... köpa bussbiljett på Pressbyrån. Och sen ska vi åka 7 sorters Vaxholmsbåt. Vi ska köpa bussremsa på Pressbyrån. Ja, det blev det lite stilt i här. Ah, ja. Fast det tilltar, vinden tilltar ju. Ja. Ja, på väg till båten. Dennis, vad är det för båt vi ska åka? Ja, okej. Okay. Ska åka Vaxholmsbåt. Det är här man ska dra en sån här dum. Ja, jag hör ingenting för jag behöver Vaxö. Nej. Men var det Vaxö eller? Nej. Sa inte du ett annat namn? Jag tycker Dennis spelar viktig här. Hålla på och kolla turlistan. 14.30 är nästa har jag sagt. Nu är det, vad heter det, Väddö. Sen är det Nämndö. Jag kan hela tidtabellen utan till. Prova, testa mig. Säg en tid och dag. Julafton. Ja, oh, då går bara Nämndö. Det gör den inte. Jo. Jo då. 7 minuter tog det för folk att gå av. Vad säger du? Så det blir MS Nämndö. Ja, vi går väl bort, va? Akta dig. Ska vi stanna här? Ja, men. Jag kollar plats först. Ska vi ta det här, eller? Vi tar det här sidan. Är det här bra? Ja. Ja, men då går jag väl in och handlar då. Men det kanske inte går att handla än, eller tror du? Ja, då. Okej. Nej, fortfarande inte öppet. Ja, här har vi Vaxholm. Trevligt. Ja. Ja. Edlunda. Nej. Här är Karlsson. Edlunda. Edlunda. Det är här borta. Edlunda, det är min... Där borta. Nej, där borta. Ja. Vad heter det där då? Det är Karlsson. Karlsson. Karlshamns fästning har vi här. Eller? Va? Fredriksborgs fästning. Nej, det ser man inte här. Ja, det är olika grejer. Vi kan titta på Edlunda. Här har vi Edlunda. Det är nice. Ja, här har vi SLs lokaltrafik. Eller? SL. Storstockholms lokaltrafik. Ja. Det är Stockholms län alltså. Vilken tid? Det går faktiskt inte att boka. Nej. Oj, oj, oj. Och det här är Djurgården. Det här
här är Vaxholms båt. Och kolla, här har vi Birka Stockholm. Hörru, Birka Stockholm. Heter det inte så? Birka Gotland. Får du också nåd, eller är det... Jo, så vi gav här. Ja, ja, det ska toaletta här. Jo. Ja, men ja, fan. Tror du man måste visa biljetter? Kan du lämna ifrån den biljetten? Okej, okay, du tänker så. Det gick ju bra. Nämn inte nämnde jag bara. Jag känner faktiskt att jag vill kanske nu hålla mig lite mer i. Ombord på Vaxholmsbåten. Ja, den här rätten du, heter... Den här du, rätten. Har du rättigheter? Nej, jag vet inte, men den här rätten heter Bangkok. Det finns orkidéer också i... Det fanns fyra olika menyer väl. Bangkok, Bangpussy, titta så Bangtits. Har du inte sett det på YouTube? Har du inte sett det på YouTube? Det är så här Postkodmiljonären på finska. Titta så god orkidéer. Vad heter huvudstaden i Thailand? Bangkok, Bangtits, Bangpussy. Kunde man äta orkidén? Nej. Jag börjar med den här först. Ja. Kan jag få andra orkidén sen också? Du kan väl ta en jävla många blommor du vill. Du kan ta den här röda också. Den är inte stark. Den där röda blomman? Den är inte stark. Okej. Okay. Men nu, jag börjar med den här lila orkidén. Det ska vi nog kunna peta i. Det är solen hela dagen. Så... Vann ni? Ja, det är samma här. Hur gick det? Så att jag ska sitta ja, 4-1 till Bajen. Ja. Woho! Det var väl helt okej. Okay. Som förväntat. Var det bara landhockey eller? Ja, typ så. Fast ja. Utan snö, eller vet du? Nej. Var det landhockey? Nej, landhockey har de ingen snö. Nej. Jag har beställt på öl. Ja, vad bra. Men varför är de inte här? Varför har de inte... Låga personalen. Ja. Ska jag trycka igen? Nej. Ja. Kolla kanor då. Åh, oh, jävlar. Lång kö ombord på, eller för att komma ombord på Vaxholmsbåten. Ja, det var det faktiskt. Ja. Ska vi ha en glass? Nej, för fan. Tack för ikväll och godnatt och sov gott.